Hej, jag heter Malin Boltorp och jobbar som fystränare och personlig tränare. Jag hängde med U-laget i Lindesberg och hade bowlingfys för att öka upp förutsättningarna för att bli ännu bättre bowlare och hålla sig kanske skadefria lite längre. Och få att ni skulle få tips och råd för att bygga en bra fys helt enkelt för bowling. De här övningarna nu kommer vara uppdelade i 4 block. Och till min hjälp för att visa de övningarna i de här 4 blocken så har jag Alida Molander. Alida och jag har hängt i några år. Jag har varit hennes PT ett tag. Och det känns väldigt kul att hon ska vara med och visa de här övningarna som jag har. Nu kommer vi börja med block 1, där det är uppvärmning och rörlighet för att komma igång. Då har vi blocket, uppvärmning och rörlighet. Alida kommer börja med upp och ner från golvet, mage och rygg. Hon kommer vara noga med att sträcka ut armar och så vidare över huvudet i varje del, klara, färdiga, kör. Och det är ju för att vi vill ha igång axlar och skuldror och armar och allt möjligt inför bowling. Ja, då gör vi andra övningen nu. Det är knäböj med raka, utåt och inåt vinklade fötter. Och det är för att få igång höftleden. Klara, färdiga, gå. Så jag raka. Utåt. Inåt. Bra, så ut i raka igen då. Där är jag bra. Utåt. Och inåt. Stopp. Ja. Då har vi en annan variant av den här och det är en övning som kallas för knäböj 5 punkter. Då kommer Alida jobba med händer som touchar i golvet. Med raka fötter kommer hon jobba, klara, färdiga, kör. Då jobbar hon utsida fot, överfot, mitten, överfot och utsida fot och så jobbar hon tillbaka igen. Det här ger ju också lite olika variationer i höftleden. Plus att det är bra, det kan vara skönt att ha en referenspunkt, alltså händer mot golvet och så vidare. Då får man igång benen och rumpan och höftleden på ett bra sätt. Stopp. Då ska vi få igång baksida lår och bakre kedjan skulle jag kunna säga. Vi gör 3 punkter framåtböj. Alida kommer göra ett ben i taget, ett halvt steg fram, kommer över och har 2 spikraka ben som ni ser. Där kommer tredje punkten, sen backar hon tillbaka ett halvt steg, kommer över och så kommer sista där. Kommer hon tillbaka till mitten och börjar med andra benet. Där ja. Bra. Och skulderbladsrörlighet, så vi gör hands up. Alida kommer börja där, klara, färdiga, kör. Så hela vägen, raka armar upp i taket, så ser vi att Alida har likadant avstånd mellan armar och händer på vägen ner. Och det är viktigt för här kommer skulderbladen rotera lite grann och det är ganska skönt att få igång den muskulaturen. Och som bowlare så behöver vi få igång axlar och skuldror på ett bra sätt. Ja, då ska vi göra höftledsrörlighet. Vi kommer skriva en 8 med knät så att vi jobbar inåt och utåt rotation i höftleden. Så Alida kommer ställa sig på ett ben. Får vi också jobba med balansen lite grann. Och så roterar hon ut, roterar in och så jobbar hon där en liten stund. Mycket bra. Och då ser vi också hur hon får jobba med balansen och det är bra. I bowling så är vi mycket på en fot.
ska vi sätta oss på huk för att få jobba med rörligheten i höftleden. Det här kan vara lite klurigt ibland. Så att det vi gör nu är att Alida kommer visa där, säger vi. Om det är där vi är. För om hon går ner längre nu, säger vi. Precis. Då börjar hälarna lyfta sig. Och det är viktigt att båda fötterna är helt i backen. Och då märker vi så här. Nu går ju Alida stegvis ner. Och hon hamnar hela vägen ner där. Det är liksom målet. Men vi ser då att Alida stannar lite över för att kunna ha i sina hälar. Och så att vi börjar där vi är, där vi känner att vi kan vara med fötterna i. Och sen så successivt så jobbar vi oss ner. Ju mer vi tränar på det, desto mer troligt är det att vi kommer.